Ai, niitä pensaita. Вот. Приобретение у тебя вот. Вот. Видишь, его все фотографируют. Вот. Ну, мешки, Хивара. Oh, there. They are so cute. Yes, yes. Oh. Ja, man behöver inte klippa. Nej. Nej, inte ett får. Ett får ska jag bord vara. Har vi mera? Hej. Man behöver inte klippa. Nej. Oj. Ja. Först han kom ju också det så. Ja. Oh my god. Elin, ja. Vill du säga någonting? Ja. Bara hålla sig där. Ja. Det är en film. Oj. Tack.